Det här programmet sponsras av OLAS, Säkerhet sedan 1976, Yxnerum hotell, Kurs och konferenscenter, Vi ser alla välkommen till TV Arken. och Här sitter jag fast och Linda glad och pigg. Vi och Violetta graper. Du är lika pigg du också. Absolut. Vi bryr oss inte om att det, att det är vinter. Nej. Vi bara fröjd oss i Gud. Halleluja. Och vi har vår teva som jag tycker är så jätteviktigt. Att vi får samtala tillsammans om hur vi kan se på Guds ord och på hur vi bygger församling och får se det från olika aspekter. Och Då har vi vår teva, yeah. De äldre strömmar... ...och de ungas visioner. De möts, möts i, Jesus i Jesus Kristus. Kristus. Och det är så härligt att tänka att de möts i Jesus Kristus, i Guds ord. Mm. Och vi har talat lite grann, du och jag, om skillnaden mellan profetia och profetorden. alltså profetens tjänst. Men Profetia och profetens tjänst är ju inom samma område. Och det står ju i 14 kapitlet i Första Korinthierbrevet att Den som talar i tungor han talar direkt till Gud, men den som profeterar talar till människor. Visst är det fantastiskt att vi får vara en röst från Gud ja, till människor? Mm. Och då är det viktigt att veta, Paulus säger ju, han säger ju så här att när vi profeterar i kapitel 14, kapitlet, tredje 3 så ska det ge uppbyggelse. Alltså vi ger uppbyggelse, vi ger uppmuntran och vi ger tröst. Och sen står det lite längre fram också någon typ av undervisning. Men han säger ju så här, ni som söker nådegåvorna, sök då de som bygger upp församlingen. Mm. Och jag vet ju att när man får profetiska ord som mera som profet, då är det till församlingen. Ja. Medan det här i fjortonde kapitlet ofta är till människor. Men ibland får man ju profetera också till församlingen. Mm. Och vi har pratat du och jag om det här att Herren gav profetord till arken 2020, som bar oss. Ja. Visst var det fantastiskt? Ja, det var... Vi har ju fått många profeter, men ju ibland har de bara runnit bort. Men i och med att den här pandemin kom så var vi tvungna att fråga vad var det du sa Gud mm. Ja, De blev så verkliga. Och han sa... Expansion. Ja. Och vi hittar ju alla vägar. Vi bad det, hur ska vi expandera, hur ska vi utöka, hur ska vi kunna göra mer, hur ska vi kunna nå människor. Medan många församlingar liksom ställde in lite och blev lite försiktiga. Mm. Då kände vi att nej, men nu måste vi följa vad Guds ord säger. Och när profetord kommer så behöver man ju bedja ut de här orden så man får en vägledning. För man kan ju inte bara tänka att nu säger han expansion. Och, då vet man inte vad man ska göra. Jag tyckte Jag tyckte att I de här orden så kom också en andens ledning. Ja. Och sen kom ju 2021. Och Då kom orden det här, att bryta ny mark. Och Det var ju som ett starkt övergripande ord, men i det ordet bryt ny mark så gav Gud fem verktyg eller fem liksom hjälpmedel för att vi skulle kunna få den, alltså den kraften och de, den inspirationen för att kunna göra det här. Och det första var ju hunger och törst. Det andra var atmosfär, och det ska vi prata om idag. Och Det tredje var i sammanhållning, och det fjärde var ökad känslighet för den heliga Ande och Andens nådegåvor och det femte var att be så ni hör konkret ledning. Mm. Och då ska vi titta på det här med atmosfär. Hur viktigt är atmosfären för att kunna bryta ny mark? För ny mark betyder också att vi når nya människor. Mm. Och de ska komma in i Guds församling. Ah. Då vill man att de ska ha den frid. Att de får känna alltså Jesu närvaro och kärleken till varandra. Man tänker ofta... Jag kommer från tras i familj. Och jag hade sån där superkänslighet. att När jag kom hem kunde jag öppna dörren. Och det är bråk igen. och Då tänker man tänk att komma in i Guds församling och sen är det bråk. och kiv. Jag, jag, jag kan tänka mig att människor skulle längta efter en helt annan atmosfär. Absolut, ja. Av kärlek, och precis som du sa, frid och godhet. Mm. Och. Mm. Det är väldigt viktigt. för att Även om man har samma tro så är det kanske ändå inte att man vill umgås med några om de bara bråkar. Så är Det ju. För det står ju så här, jag ska läsa i Första Korintierbrevet, kapitel 12, så står det i den, i den 24 versen men Gud har satt samman kroppen så att de ringaste delarna ska ha större heder, för att det inte ska bli splittring i kroppen. utan att Delarna istället ska ha samma omsorg om varandra. Om en kroppsdel lider, så lider alla de andra delarna med den. Och Om en kroppsdel blir ärad, så gläder sig alla de andra delarna med den. Och jag kan tänka mig att Många människor som kommer in i Guds församling är van vid jämförelse. Ja. De kanske är vana vid mobbning, att man blir utstött om man är svag. eller lite annorlunda och lite udda annorlunda och Men här står det att de ringare delarna ska ha större heder. Mm. så fint ja, I Guds församling ska det inte vara någon splittring. Nej. Och också det här att man är olika. Alltså en alltså kroppsdel, Alla kroppsdelar är olika. Det tycker jag är också viktigt att man inte bara umgås med dem som man tycker är lika en själv, eller samma ålder. Eller, utan också, menar, vårt tema de äldre strömmar och de ungas visioner. vi behöver varandra, Alla behöver varandra. Och det är som att Gud har satt ihop en enda stor familj. Mm. Och man brukar säga att man väljer ju inte sina syskon, man får dem. Mm. och det är samma Guds familj Han vill fåga samman en mängd olika människor som sin familj för ett högre syfte. Mm. och att De tillsammans ska skapa en atmosfär där det också kan ske ett helande. Mm. Det är vackert. Väldigt. Så jag tänkte Vi skulle titta på Romarbrevet kapitel 12, där det står alla möjliga saker hur vi kan liksom bli delaktiga i att skapa atmosfären. Jag, jag tänkte så här, eh, jordens atmosfär hålls, hålls, ju, alltså den hålls ju samman med gravitationen. Mm. Hade vi ingen atmosfär så dör vi. Mm. Och den är ganska tunn. Men jag tänker, hur kan vi hålla kvar atmosfären? Kanske framför allt genom kärleken till Jesus ja. och överlåtelsen till Jesus. Så hålls den här kärleken kvar och den hålls levande. Men sen kan vi ju bidra också med saker. Jag tänkte Vi kunde läsa lite, här så får du också kommentera. Det står så här... att... Att I sjätte versen står många saker, men jag börjar med 12 och 6. Vi har olika gåvor efter en nåd som vi har fått. Att profetera i överenskommelse med tron, att tjäna i vår uppgift, att undervisa i läran, att förmana med uppmuntran och tröst och dela ut gåvor utan baktankar. Mm. Det är fint. Ja, det är väldigt bra, för då slipper man stå i taxa med skuld. Ja, det där. oj. oj, oj. Det där tycker jag är så vanligt i världen. Och jag märkte det själv när jag började ge. Alltså när jag började få in det här. Nej men nu ska jag liksom ha det här i åtanke att jag ska ge till de som behöver. Och så, här. Och så märkte jag att det var ju många ofrestade som verkligen fick såna här tacksamhetsskuld. Och de sa, liksom, oh, men vad ska jag göra? Men jag, jag gör det här. Och, då, och det var liksom så skönt att bara säga det. Nej men det här är från Jesus. Det ja. finns ingen. Och då sa jag, jag vill inte ge dig det här om du får tacksamhetsskuld. Och det var, liksom, det var så häftigt. Vilket vapen. Det är att frigöra någon mm. från skull. Och De får tacka Jesus. bara. Exakt. Var tacksam till Jesus. Exakt. Och jag brukar säga Om du ska ge en större summa, summa så är det bättre att högerhanden inte vet vad den eller tvärtom. Mm. Och att Man får göra det här eh, utan baktanke att bli tackad. Ja. Och jag, jag fick ju den här upplevelsen i Sydafrika för många år sedan när Herren sa till mig ge dem pengar. du har. Det var en fattig flicka som var på en konferens. Och Jag hörde ju hennes tankar. Gud visade hennes tankar. Hon jämförde sig där med alla som var finklädda. Och hon luktade lite illa Det hade gått ganska långt till det här mötet. Och Så sa Gud att säg först till henne att hon är dyrbar och älskar. Sen stoppar du pengar i handen på henne och så springer du därifrån. Mm. Och när jag gjorde det så hörde jag någon som bara skrek ut av glädje när hade smitit. Då oh. Och då det var så märkligt det det där. För då hoppade hennes glädje in i mitt hjärta. Oh. Och då tänkte jag, det här kan Gud göra. Oh. Att När vi ger utan baktankar, så är det Gud som möter våra behov och välsignar oss. Mm. Amen. Så Det blir en verkligen härlig atmosfär. Mm. Så man ger inte bara för att men nu ska du visa kärlek till mig- och nu ska du uppmuntra mig. för att jag har så stora behov. så Så försöker jag mm. ge till andra. Så det, här, det här skapar nog atmosfär. Mm. Och så står det var hängiven som ledare och visa barmhärtighet med glatt hjärta. Mm. Det är också bra. Att va? mm -hmm. <laughs> vara hängiven som ledare mm. Det skapar ju också atmosfär. Mm. Vi brukar säga här i arken att det är viktigt att ledarna eh, går före mm. Visa vägen, vad som är viktigt och mm. vad som vi prioriterar. Ja, och Jag tycker du är väldigt bra ledare, Pastor Linda. verkligen. för att du visar alltid Alltså, det spelar ingen roll liksom, när eller var eller hur, du har alltid tid. För man tänker oftast att nej, men inte skulle väl hon bry sig om om det är någon som liksom, har så mycket att göra och liksom, är så stor ledare. Och, men du visar alltid kärlek och du tar alltid tid. Och jag tycker det där är väldigt inspirerande. Ja, men det och även fast på gunnar, liksom, att ni, ni visar att ni, ni lever i nuet. Liksom, ni är här och nu, ni är inte liksom, någon annanstans. Vad fint att du säger det. För man tänker att, att Om man inte är hängiven Jesus och visionen så kanske det skapas en atmosfär att ja, det är inte är så noga. Mm. För det är viktigt att tjäna Jesus. Mm. Och att man är barmhärtig med glatt hjärta, att man inte känner sig utnyttjad. Mm. För ibland kan man ju känna att när man ska visa barmhärtighet och så, så känner man ett krav på sig. Mm. Man tappar glädjen. Mm. Men att få visa barmhärtighet och glädje i det behåll Det, det blir en väldigt härlig atmosfär det också. Mm, ja. Vad står det mer? här? Det står älska varandra uppriktigt, avsky det onda och håll fast vid det goda. Och var innerligt tillgivna varandra i syskonkärlek. kärlek. Mm. Det det, det, ja. Ja, hur älskar man varandra uppriktigt? Ja, det kanske är nästa ord här. -"Överträffa varandra i ömsesidig aktning." Mm, den är så fin. Ja, att man mm. får uppmuntra varandra. Jag sa till eleverna häromdagen att, att när ni ser att någon har börjat bli Jesuslik, mm. uppmuntra varandra. Jag har sett det här i ditt liv, jag har sett din gåva. Jag har sett hur Gud använder För vi behöver uppmuntran, men vi får inte vara som ett stort hål. Heller, så att vi inte kan få vår uppmuntran från Jesus. Så ibland tänker man att vi behöver inte uppmuntra varandra, Jesus får uppmuntra dem. Men vi behöver båda delarna. Ja, en atmosfär av uppmuntran, för då vågar människor kanske mera ta steg. Mm. Precis. Att man inte är så rädd att göra fel. Ja, men exakt. Verkligen. För Med Jesus kan vi ju vara... ju Då vet vi att han älskar oss precis som vi är. Och Vi behöver ju också ju känna en viss trygghet med människor, att mm. att vi vet att vi, att de inte går och tycker illa om en. Nej. <laughs> ja. Nej, men det, om man kunde få en sån här atmosfär att man överträffar varandra i ömsesidig aktning mm. då, då kanske man får bort mycket fruktan. Ja, jag tror det. Mm. Att, att man vågar växa, man, man kan profetera. Det finns någon som kanske ger handledning och säger att man kanske skulle gå mer åt det här stället med ordet mm. istället för att man ska känna nu var jag misslyckad. Mm. Nu var jag dålig. Mm. Får man inte chansen att pröva i en trygg atmosfär då blir man då väldigt ängslig i, i de här stegen som man ska ta mm. från bebis till yngling till fullmogen, för det är ju ändå... En, en mogna som ska ske. Mm. Men vad säger han mer? Han säger... Var inte tröga när det gäller iver, var brinnande i anden, Tjäna Herren. Var glada i hoppet, tåliga i lidandet, uthålliga i bönen. Hjälp dem heliga med vad de behöver, var ivriga att visa gästfrihet. Och sen kommer det... Välsigna de som förföljer er, välsigna och förbanna inte. Mm. Vi, tänk om vi ska få ännu mer av sån atmosfär när det händer dåliga saker. Då lyfter vi upp de människorna och så välsignar vi dem istället– mm, ja. –för att prata illa om dem. Mm. Ja, tack Då Jesus. sänder man ju en, en smörjelse till de här människorna också– med en förtröstan någonstans mm. ja. att de har möjlighet att kunna förändras. Mm. Jag ett kort vittnesbörd med det. Det var faktiskt den som berättade: Det att han hade gått runt och evangeliserat och bjudit in till ett möte. Och han hade varit jätteglad när han hade berättat om Jesus. Och då var det ett par som hade bara direkt förkastat att svära och skrika. Jag kanske har berättat det här någon Nej. gång. faktiskt. Ja. Och, då, och så sa han bara: Okej, okay, visst, jag lämnar lappen här. Och så, så gick han bara. Och när han gick därifrån så liksom trallade han, gick och lovskäng och var så glad i Herren. Eh, och då hade de här människorna alltså, tittat på honom och liksom lyssnat. De hade sett honom när han gick och de hade varit så förundrade. Mm. Hur kan han vara så där himla glad? När vi har skrikit åt dem. de vill ju att han skulle bli nedslagen och ledsen. Mm. Eh, men då, då tänkte de, men... Det är någonting han har. Det är verkligen på riktigt den här lyckan. Då tog de upp lappen, vi måste dit. Ett år senare, ja då var ju de absolut engagerade. De var ju frälsta, de var engagerade. De kom ju på mötet. Det var ett jättestort möte. Och de är ledare, de var lovsångare och lovsångsledare och allting i kyrkan. Det måste vara atmosfären som han bar på insidan. Ja, att han inte nedbröt. Och den atmosfären måste ju bli ännu starkare när vi är kanske 500 människor som bär atmosfären. Ja. Och jag tycker Det är så vackert. att Gläd er med dem som är glada, gråt med dem som gråter. Mm. Var eniga med varandra. Mm. Alltså Det är ju atmosfär. Mm. Tänk inte på det som är högt, utan i det enkla. var inte självkloka eller mm. ja. För Det är inte roligt med en atmosfär av heller. Nej. <laughs> Utan en, en atmosfär där vi kan ge utrymme för olika tankar olika infallsvinklar mm. så att vi inte får så smal åsiktskorridor. Mm. Det tycker jag är väldigt skönt med dig också, Pastor Linda. Att du, du som vet så mycket och du kan Bibeln utan till. och Du har så mycket kunskap och visdom. Alltså ibland tänker jag, oj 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 vad hon måste... Alltså wow, för du, du kommer aldrig att smälla den på näsan. Vet du. Så där står det inte, eller så här är det. Och även om du har så mycket, så du, du ger det på ett så vackert sätt. Så man kan ta del av det. Du, du anpassar liksom språket och allting. och är så tacksam för det. För att ibland tittar man på sig själv och så tänker man wow. Tack Jesus, det var ingen som smälde till mig. <laughs> jag vet inte om jag varit kvar. Ja, men du, du säger det så fint. men Det kan ändå man svär. Mm. Att man har fått... Ibland när jag har tänkt genom åren, när man har fått någon smäll av någon eller sig kränkt och kränkt Då har jag ofta tänkt så här: så där vill jag inte behandla någon. Mm. För Det står ju som du vill att människorna ska göra mot dig ska du göra mot dem. Mm. Och Det är väldigt smärtsamt när man känner att, man, att någon påminner en om hur dålig kunskap man har. Mm. För man ska ju växa och, och mogna och, och känna att man får göra en egen vandring med Gud. Men det står så här, Håll, var inte självkloka och löna inte ont med ont. Tänk på det som är gott i alla människors ögon. Och sen säger han i 18 :e versen. sen Håll fred med alla människor så långt det är möjligt, och beror på er. Mm. Och Det är ibland inte möjligt att hålla fred med alla. Mm. Men då behöver man inte bråka med dem ändå. Nej. Nej. Mm. Utan man kan släppa det mm. och gå i bön istället för deras liv. Mm. För att få en öppen konflikt skadar Guds församling. Jag mm. tror det som skadar varken församling det är konflikter mellan ledare. Mm. Jag tänker ibland, det som skadade mig när jag växte upp, det var att det alltid var bråk hemma. Det var ju mamma och pappa som bråkade. Jag tror att det skadar barn mer ja. än man tror. Mm. Och när ledare börjar käfta med varandra och bråka med varandra. Då är det som att de andliga barnen i församlingen får väldigt illa. Mm. Och jag tror det är viktigt att man ska hålla fred med alla människor. Jag tänkte det här. Hur, hur, hur gjorde Josef när han skulle skilja sig från Maria? Han kunde ha gått upp och skämt ut henne. Berättat för alla. Att Nu har hon blivit gravid, och jag tror inte ett ögonblick på vad hon säger. att hon ska bära Guds son. Det står att han gick i hemlighet. Ja. Det var som en väldig kärlek. Mm. Och ibland tänker jag Om man nu skulle komma i konflikt med församlingen Då kanske det är bättre att man går i hemlighet, därför man har en sån omsorg om som är kvar att barnen inte blir skadade. Precis. Verkligen. Mm. Det tror jag också på. Och Nu kommer det här som du tycker om. Hämnas inte mina älskare, utan ge rum för Guds vrede. Det står ju skrivet. Hemden, jag ska utkräva den, säger Herren. Men om din fiende är hungrig, så ge honom att äta. Om han är törstig, ge honom att dricka. Gör du det så samlar du glödande koll på hans huvud. Låt dig inte besegras av det onda, utan besegra det onda med det goda. Amen. Mm. Och Pastor Gunnar han säger ofta till mig och när vi pratar. Du måste vara lösningscentrerad. Vad går den goda vägen i den här situationen, vad går vägen för lösningar och utvägar och hjälp? Mm. Att fokusera på det onda är lätt, ja. det är för det är så uppenbart. Det står Köttets gärningar är, är uppenbara, de bara syns. Och att beskriva dem och fokusera på dem, då behöver man inte mycket andlig kunskap. För för det syns ju för alla. Men att hitta en väg mitt i den här svårigheterna, Och kriserna och splittringen som Göra församlingen och livet hålls ihop. Mm, ja, verkligen. Och hur Jesus är, han är ju verkligen lösningscentrerad. Mm. Han, han verkligen mm. ibland riktar bort, eller mm. ofta, dikar liksom, bara från problemet. Jag tänkte också på ja, men till exempel den här kvinnan, äktenskapsbyterskan, och hur de verkligen försöker pressa Jesus att mm. nu, men nu hon har faktiskt begått synd och hon ska dö. Så här. Och hur han, han bara tar det lugnt och sitter och ritar i sanden. Och så säger han, ja men den, den som eh, är, är syndfri kastar den första stenen. Och det, att det var så enkelt, att det, det bara, det, då, blev, då fanns det ingen konflikt kvar. Men man, så, man tänker, inte borde inte hon ha smittit därifrån? Men det var så atmosfär runt Jesus som bara stod kvar när alla hade stuckit. Ja. Så där, Står du kvar? Ja, säger hon. Vilken nåd! Det måste ha varit en sån smörjelse. Sån närvaro av Gud. Mm. Och, um, den här atmosfären... Att, att om jag tänker Många nyfrälsta ska komma in i församlingen mm. hitta sina platser. Då måste vi arbeta mycket med atmosfären. Mm. Och jag har tänkt också att I arken ska vi fråga varandra i de olika arbetsgrupperna kan vi arbeta för att få bättre atmosfär. Mm. Vad tror du vi behöver göra? då, kanske? Vad behöver vi ja, tänka Man på? behöver nog tänka efter innan man talar. <laughs> ja, precis. Det var kan bra sagt. Ja, att man också tänker på språket. tror jag. Och, ja, och sen är det ju, alltså, man vill ju inte heller att det ska bli så här... Oj, nu kommer en ofrälst eller nyfrest och nu, nu ska vi vara bra. Alltså så att det blir som en påklistrad. Ja. Alltså jag tror att, ja men lite som vi pratade om också, att det är, ingen, det är en livsstil att vara Jesu lärjunge. Det är inget event, det är inget, inte bara på söndagar som man är glad. Mm. Att är, lycka är någonting man har mm. på insidan och det är någonting man ska jobba med alltid tror jag. Men, men det är klart att det är bra att ta upp det också i grupp och se vad har vi för svagheter för det finns ju också, jag undervisar idag om Paulus helande process, där hans förflutna fick bli helat. Och man kan ju se att han var så ärlig med sina känslor. För Det är ju svårt att komma in i en kristendom också. Att alla ska för, precis som du sa, låtsas se glada ut och, och vi krackelerar när vi går hem för då har vi gjort vårt yttersta och pressat fram en bra atmosfär. Mm. Men att vi ändå kan visa att vi är människor. Paulus talar ju att nu är jag orolig inuti och jag har med konflikter utifrån, men, säger han att han, han går inte under det här. Så Vi kan visa på ett liv där vi är äkta människor också. med, med, med känslor och upplevelser, och ändå så kan vi hålla fast vid Jesus. Mm. Och inte låta oss besegras av det onda, mm. Eller negativa känslor. men jag tror vi måste ändå vara äkta. Ja. Annars blir det som på att låtsas. Allting. Mm. Men man, är, man måste vara mån om atmosfären. Mm. Jag brukar säga att Gunnar och jag vi måste vara måna om att vi bevarar atmosfären mellan oss. Vi fick ju en väldig varning en gång, och då ändå bråkar vi ju aldrig. Vi har ju aldrig bråkat, men Det var säkert 20 år sen vi skulle köra till Uppsala och träffa några ledare. Och på vägen dit började vi diskutera. Mm. Alltså, vi höjde rösten lite och diskuterade. Och Då höll vi på för att förolyckas. Mm. Då kom det en bil och körde, slirade mot oss. Och Vi snurrade på vägen, så här och vi såg långtradarna komma. Och då skrek bara Gunnar. Jag, jag tappar kontrollen. Och Sen skrek han Jesus! Mm. Och då snurrade bilen flera varv till, på väg ner i diket och så snurrade den upp på vägen tillbaka på rätt sida. Mm. Och då pratade vi efteråt. Så där, vi hade inte velat dö Nej. i den atmosfären. Mm. Så liksom Efter det så pratade vi med varandra. Vi bråkade ju inte ens, men det blev lite mm. hetskt. Mm. att vi aldrig skulle lämna varandra eller tillåta att det kom en sån atmosfär mellan oss. Mm. Därför vi vet ju inte. Har vi varandra? Mm. Har vi tiden ens att säga förlåt? Mm. Man måste ju vara ärlig och kunna säga så här, nu känner jag mig ledsen nu känner jag mig upprörd. Man får uttrycka sina känslor. Man behöver ju inte alltid låta dem bara välla fram. Man har ju också självkontroll. Mm. Ja, men Precis. Ja, men det är ju det här också... Eh, håll fred så långt det är möjligt. Ja. Och, och Det tror jag är verkligen viktigt också i kyrkan. Att man, om man vet att någon... Ja, men, har mycket känslor eller, eller är upprörd, att man får be Gud om visdom. Ofta be Gud lägga orden i min mun, och visdom hur jag ska liksom, vad kan man säga, ta tag i saker på ett bra sätt. Och när man hör ja, men, kanske ord som man inte ska höra, så att man liksom tar över och, och, och <här> vänder situationen. Ja, ja men precis, för det är man med att skapar atmosfär. Ja Alltså när man, när man märker att det är mycket mobbing eller negativt tal, det är man med att skapa en annan atmosfär. Mm. För då tror också att folk gör bättre. Mm. Om man sitter och förtalar någon, så kommer du in till exempel och säger, vi ska be för den här personen istället mm. att den ska få ett möte med Jesus. Då skäms man kanske lite. Ja, va? eller hur? Mm. Men man kan ju vara med och de här bibelställena i tolfte kapitlet i Romabrevet, man kan ju be lite över dem och säga, hur kan jag bli en. En, en person som är med och, och skapar atmosfär mm, så att Guds helande smörjelse kan flöda och det, mm. Guds ande kan få verka ibland. Och så Ändå ska vi vara äkta och sanna. Mm, vi får vara leds. Jag tänker ibland på att kanske människor har svårt att stanna kvar i Guds församling, det för att det är för lite helgelse. Mm. Nu tror jag inte jag att, att man kommer till en fullkomlig församling. Det finns ju inte. Men vi ska ändå sträva efter att få en atmosfär- som håller kvar kärleken. Mm. Så människor får uppleva den här kärleken och bli helade. För de mycket sorg och splittring och söndring- som de bär på insidan. Mm. Så det är en utmaning också för oss mm. som Guds församling. Mm. Och jag tror också att- när Guds atmosfär upprättas mer och mer, så är det lättare för Guds, Guds visioner mm. och Guds drömmar och Guds ord att få fäste i våra liv. Amen. Mm. Men nu ser jag att tiden är slut! Ja. Så Gud välsigna er. och Var rädda om atmosfären i era liv, i Jesusrelationen i era hem tillsammans med era barn och i församlingen. För nu är vi på väg till väckelse. tusentals Människor som kanske är sårade och sargade kommer att söka en plats där det är frid och vila och glädje och läkedom. Amen. Amen.